Nu gott folk, ska vi lägga på en artist som heter GAYLE med låten Luv Starved. Officiell musikvideo. Så vi får se vad det här är för något. Mm, 1, 2, 3. Piano. Ooh, in a garden. Jag gillar inte så här växthus, plantagehus. Nej, men det är, jag tycker är väldigt mysigt. Ja, det är mysigt. Jag tycker bara lite tråkigt. Så att jag kallar det för plantor, så här för frön och växter och kaktus. Eller träd eller så här, om man skriver till sig. Men ja, man är inte där varje dag för att köpa någonting så här. Så. Nej, men det är väldigt fint och mysigt på någon ibland. Ja, men de är där för att sälja, inte för att du ska mysigt. Det är mest det sånt. Jag minns varje gång vi åkte till Norrköping, för vi gick varje gång till plantagen. Ja. Nu är vi slutet med den. Vilket jag är glad på ett sätt. Very cute hair with the brown and the black. Mm. Röda rosor. Ja, vi ska alltid ha röda rosor. Det är fint. Ja. Very incredible voice. Yes, it's Jag vet inte om jag skulle gå sådär på biosalong. Nej. När det är tomt alltså. Det är fint att det är blommorna uppe på flygeln. Och sen är under också. Mm. Det är väldigt fint, tänker jag. Mm, väldigt snyggt. Jag gjorde också i... Vad har fötterna med stor? Nej. Många älger vi gör så fan. Ja. Jag vet att du har många djur så här. I bordet. Och rektorn sa till. Mm. Jag kommer ihåg att jag satt en gång. Jag tror det var Danne som håller på med det. Fan en gång. Sen var det skulle andra fler. Ja. En gång när Danne hade fött skorna på bordet. Och bara så här. Mm. Sen sa rektorn till. Och sen efter rektorn gick så... Ja. Hur det här såg igen. Ja. Så vet inte varför det är så. Va? Jag vet inte vad du har sett vilka. Så det är medkänt. Wow. I alla fall, I like this music. Very impressive. And I think it's very beautiful with this plantation in a house, what it calls, and in a, like a forest, in a way. And her voice, beautiful. Så att, ja. Jag tror en väldigt, väldigt fin låt, väldigt fint scener med växthus. Man blir så glad när man går in i växthuset och den känslan att lukten och alla blommor luktar väldigt fint, jag tycker. Så man blir glad när man går in dit, tycker jag i alla fall. Mm. Så att, ja, så att man det... Så var sugen på att gå in i växthus nu. Mm. Usch. Så att, ja, väldigt fint och väldigt fint gjort. Mm. Tummen upp. Kan vi hjälpa bil?